lycka till allihopa. Är den stor? Den släppte. Aj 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 aj. Den kom till mig. Bravo Stefan. Bra på tiden. Klockan är 9.05, 3 minuter efter mig. Oj, min lina är där bort. Ja, det är fin regnbåge. Grattis! Yes! Äntligen! Äntligen! Aj, aj, aj. Kan man inte catcha den i munnen, kan man catcha den i ryggfinnen. Oj, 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 oj. Kolla här. Ah.